tillbaks igen. Ja. Ännu mera... Sista gången för den här gången. Ja. Kanske är det så att grabbarna blir inspirerade när det här kommer ut och känner att gin och tonic och som var säsongens smak är dags för grabbarna att prova också. Eller något annat roligt. De har släppt några fler sedan vi... Sen vi bunkrade upp. Ja. Andersen Winery. Mm. För de som har missat rubriken. Den heter Sigrid Äpple. Äpple. Så då får vi väl gissa att det är Sigrid Marie. Det är det ju. Sigrid Marie och Belde Boskop. Där är många flaskor av. Ja, 11 272 flaskor totalt. Och det här är flaska nummer 4681. Kockar in på 11,5%. Ja. Och de här har ju oftast levererat. Och sen har vi haft några något bottenapp sådär. Men ena bottenappen var väl osäkra på om det var någonting med flaska eller vad det var. Ja, någon tokeri var det ju. Men så har vi också märkt att de alkoholsvaga har ju varit väldigt trevliga. Ja, och det är en konst i sig, måste jag säga. Och de har ju en ny som jag är väldigt sugen på att få prova på med bara gula äpplen. Det kan ju vara riktigt färskt. Ser vi om det här är en sån här som... Jag har en känsla för att den där vill ut. Bråttom och vill jag komma ut. Det känns som det. Den... Jag får hålla emot ordentligt där. Men... de här har varit med på så många olika omnämningar som har varit. Då är man ju nyfiken. Så är det ju. Väldigt fin färg måste jag säga. Jag ska se om den lugnar ner sig lite här. Du kanske får lite bättre för min var väldigt bubblig också. Men jag lite andra typer och det är lite andra olika bubblighet i dem. Ja, och det kan ju bero på smutsigheten i glaset. Det är väldigt bubbligt i näsan. Korsad äppeljuice. Ja, fast den är torr. Ja. Det är nästan knaprigt krispig skulle jag säga. Och då har inte sötman som är en äppeljuice. Utan det är kanske lite mer åt äppelmusthållet. Ja, det är, för det är inte åt ciderhållet riktigt. Nej. Du har en annan rundhet i det. Om man ska säga det. Fruktigheten är ju helt annorlunda. För jag tänker att för min del så om man jämför det skulle jag säga att den här är mer vin. Medan cider är mer som druvjuice. Alltså druvdricka. I jämförelse. Ja. Det går inte alls så... I alla fall var det riktigt trevlig och bra. Bra avslutning. Den här till Toskagen. Ja. Den här skulle nog balansera ganska många rätter. I och med att den är så torr också. Ja. Kycklingcesarsallad. Ja, absolut. Ja. Jag tror, ska jag vara helt ärlig, så tror jag att den här skulle kunna funka till ganska många, alltså grillad fisk. Mm. Men det är så väldigt tydlig äppelsmak så att den här skulle ju passa bra även till någon gåsleverkanapé eller någonting sånt. Som man gärna har en äppelskiva på.
Ja, en potatissallad till grillat. Alltså. Det finns ju... Endast fantasin sätter gränser. Ja, men och plånboken. Så är det. Men, ja, nej, den här behöver de inte sluta producera. Det är kanske en förklarlig anledning till att det är en av de största upplagorna. Riktigt trevlig. Vi hoppas att vi kommer springa över dem igen i framtiden. Ja. Grabbar, har ni tid över? Skicka över lite prov över min. och då gör vi som alltid. Prova både i svenska och engelska. För det är så när det blir lite dyrgripare. Så att vi kommer nu ta och säga gör här och gå över till engelska. Och fortsätta där helt enkelt. Det gör vi. Skål på er. Ha det bra.